En vanlig dag på jobbet börjar cirka 7:30 på morgonen med en morgonbriefing där vi går igenom dagens väder, hur systemen ser ut och vilken typ av verksamhet som vi ska ha. Därefter har vi 4-5 pass i stridsledningscentralen. Ett pass för oss kan till exempel vara en 4-mot-4 där det är 4 egna flygplan och 4 motståndarplan. Min uppgift är då att informera mina flygplan om hur motståndarna beter sig, hur de flyger, vilken hastighet, vilken höjd, för att mina piloter på bästa sätt ska kunna agera på det. Ju fler flygplan det är på skärmen, ju mer som händer, desto mer taggad blir du att lösa det och ge det bästa möjliga du kan. Jag heter Emily och jag jobbar som flygstridsledare. Det bästa med att vara flygstridsledare är helt klart mina kollegor. Jag har alltid roligt på jobbet. Att känna att jag bidrar till Sveriges försvar och utvecklandet av Sveriges försvar gör mig stolt.